Det har gått 20 år sedan ett gäng finländska monster rockade byxorna av hela Europa. Året var 2006 och Lordi vann Eurovision Song Contest i Aten. Nu är vi i maj 2026 och Finland toppar oddslistorna med större marginal än någonsin. Den här gången förstås med Linda Lampenius och Pete Parkkonen och deras eldfängda låt Liekinheidi. Det känns ju som att det är skrivet i stjärnorna. Finland kommer att vinna Eurovision Song Contest 2026. Men är det faktiskt skrivet i stjärnorna eller handlar det bara om bra musik? Innan vi dyker ner i det här astrologiska kaninhålet så vill jag nog dra en liten disclaimer. Jag har nämligen tagit hjälp av AI för att sammanställa den här kosmiska datan, helt enkelt eftersom jag inte vet något överhuvudtaget om astrologi. Så om det visar sig att här finns något litet faktafel så, ja, vad gör du det egentligen? Vi ska ju bokstavligen spå i stjärnorna. Om stjärnorna har fel så får vi väl stämma Vintergatan eller någonting. Så häng med för att titta på varför Finlands vinst 2026 redan finns inskriven i universums kod. Nu kör vi! Och glöm inte att gilla videon och att trycka på prenumerera på kanalen. Inom astrologin så älskar man cykler och 20-årscykler, det är riktigt tunga grejer. Om vi jämför stjärnhimlen den 20 maj 2006 med den 16 maj 2026, finalnatten i Wien alltså, så är stjärnbilderna faktiskt till 99% identiska. På grund av någonting som kallas precession, det vill säga att jordaxeln vacklar lite grann, så har himlen bara flyttat sig 0,28 grader på de här 20 åren. Det här är ingenting som blotta öga lägger märke till. Universum har alltså i princip ställt tillbaka klockan och riggat scenen för en finländsk favorit i repris. Och det är här som det blir lite intressant. Planeterna står på helt nya platser och spelar rakt in i händerna på våra finska hjältar. Låt oss börja med att prata om Jupiter, solsystemets egen sugar daddy. Jupiter står för expansion, tur och absolut framgång. Och under finalen nu 2026 så befinner sig Jupiter i kräftans tecken. Och inom astrologin så säger man att Jupiter är upphöjd här, den är alltså maxad. Den pumpar ut nationell stolthet och stora känslor. Och det är ju precis vad en episk låt som Liekinheidi behöver för att få folk hemma i tv-sofforna att gråta floder och ringa in sina röster. Sen har vi Uranus, planeten för det okonventionella, rebelliska och överraskande. Den 25 april 2026, precis före Eurovisionsbubblan, så gick Uranus in i tvillingarna. Och det här skriker snabb kommunikation, viralitet på TikTok och moderna shower som sticker ut i mediebruset. Varför är det här viktigt kanske du frågar? Jo, för att Lordi vann 2006 just för att de var så annorlunda. Men ett bra horoskop kräver rätt artister och det är nu som jag får gåshud. Linda Lampenius är född fisk, precis som jag, och vi fiskar drivs av musik, intuition och drömmar. Och gissa vilken planet som hänger i fiskarnas tecken just nu? Saturnus. Saturnus ger struktur åt kreativiteten. Och 2006 stod Saturnus i det eldiga lejonet. Och vad vann då? Jo, monstruös hårdrock med massor av pyroteknik och teater. Och nu 2026 står Saturnus i fiskarna, ett vattentecken. Så istället för eld och masker kommer Europa att falla för emotionellt djup. Samma vinnarplanet men liksom i en helt ny kostym. Och det är därför Lindas fiolspel i år inte bara är vackert utan det är ett tekniskt, kirurgiskt precisionsvapen som kommer att få jurygrupperna att kapitulera. Pete Parkkonen då, han är vattuman, han styrs naturligt av Uranus, den där blixtplaneten som jag nyss nämnde. Och varför är det här viktigt då? Jo, inom astrologin så kallas Uranus för uppväckaren. Det här är liksom planeten som fullkomligt struntar i status quo och mellanmjölk, och vi vet ju alla att inte vinner man Eurovisionen genom att vara så där lagom. Och Uranus-energin ger Pete en elektrisk, okonventionell och nästan explosiv karisma, vilket är ju helt perfekt för en låt som Liekinheidi, eller hur? Dessutom skapar det en magisk kontrast på scenen. Lindas strikta Saturnus-styrda perfektion som möter Petes vilda blixtrande popenergi. Vet ni vem mer som är vattuman? Mr. Lordi.
Så båda de här finska stjärnorna som står för Finlands största Eurovisionsögonblick någonsin är alltså vattumän. Båda har den här inbyggda kosmiska förmågan att stå i centrum, vara lagom rebelliska och att chockera hela Europa. Och när Lindas vattenenergi möter Petes elektriska luftenergi, vad får man då? Vatten plus elektrisk luft under tryck, man får en ångande oslagbar dynamik. Sist men inte minst så ska vi också ta en koll här på själva platsen, Wien. Wien är ju musikens huvudstad, vilket är drömscenario för en klassiskt skolad stjärna som Linda. Och det är 70-årsjubileum för hela Eurovisionen, så rent numerologiskt går vi in i en helt 9-årig cykel. Gamla mönster bryts. Så vad säger då stjärnorna? Vi har 20-årscykeln, Jupiters lycka i kräftan, Vattuman Arve från Lordi och Saturnus som håller Linda Lampenius i en järngryta av musikalisk perfektion. Och om du nu tycker att jag nu bara sitter här och hittar på med hjälp av AI, så statistiska modeller och bookmakers har redan räknat på det här. Och deras prognos säger en finländsk vinstmarginal på över 60 poäng. 30% vinstchans i ett fält på över 30 länder. Så matematiken och kosmos är ju helt överens. Det är upplagt för en makalös kross lördagen den 16 maj. Så vad tror ni där hemma? Är Finlands vinst skriven i stjärnorna? Skriv gärna era egna kosmiska teorier här nere i kommentarsfältet. Och kom ihåg, håll ögonen på stjärnorna men öronen på musiken. Och framförallt kom ihåg att gilla den här videon, prenumerera på kanalen, så ses vi igen i nästa video.